Alla säger att vi svenskar är så himla bra. Men med den här inställningen så kommer vi inte kunna förändras. Världen är full av utmaningar. Miljön blir bara sämre. Sjukvårdsköerna är hur långa som helst. Samtidigt som vi har en växande befolkning. Och jag har inte ens någonstans att bo. 2018 sparar vi all information. Var du befinner dig, hur mycket snö som har fallit och inte minst om vad du gillar. Digitaliseringen har aldrig varit så här påtaglig och vi samlar in mer data än någonsin om precis allt. Så den stora frågan blir, hur ska vi använda all den här datan? Vad kan man till exempel göra med att jag beställer in Aperol Spritz klockan 18.08 på en fredag eftermiddag? För att sen ta gröna linjen till Slussen en halvtimme efter och leta efter den bästa skruvdragaren online när jag kommer hem. Och eftersom miljarder människor samlar in tonvis med data så finns det säkert någon användning som just du kan hitta.